Hej på er! Jag heter Christian och jag kommer ha kursen Content Management System med er. Den börjar om en vecka och jag tänkte jag skulle bara ta och uppdatera er lite grann om den rådande situation som har uppstått här i och med corona-anfallet. Och den är det att rektor har ju, som ni absolut har blivit varse, beslutat om att alla våra kurser, all utbildning som vi bedriver på högskolan ska ske via distans. Och jag förstår om det här kan innebära stora, många, flera, djupa och breda problem på väldigt många olika kurser och väldigt många olika utbildningar som man kan tänkas gå. Jag ville bara lugna er med att den här kursen är ett undantag ifrån det. När man gör en kurs som ska gå på campus så designar man den kursen på ett visst sätt. När man gör en kurs som ska gå på distans så designar man den på ett annat sätt. Den kursen i CMS som ni ska läsa, som ni kommer att läsa strax, den är designad för att vara en distanskurs. Jag har nämligen kört just den här kursen. Okej, jag har tweakat lite grann, men jag har kört den här kursen på distans i 10 år i alla fall. Så jag vet hur upplägget borde vara för att funka som en nätkurs eller distanskurs. Och den här kursen är gjord för att vara på distans. Så för er del så kommer kursen att flyta på strålande, hoppas jag. Det är första gången som just den här kursen är en del av digitala medieprogrammet. Vi har haft tidigare om åren en liten kortare nedbantad version av nästan den här kursen. Den har haft sitt ursprung i den här kursen i alla fall. Det har varit tidigare på digitala media, men studenterna har länge sagt att de vill lära sig mer WordPress och de vill lära sig djupare om WordPress och de vill nyttja WordPress mer. Så av den anledningen så har mer eller mindre min nätkurs om WordPress flyttat in i en lektionssal och på grund av corona så flyttade den fort som busen därifrån. Men beside the point. Sådär. För att det här ska funka riktigt, riktigt bra så har jag planerat mig ett litet upplägg. I kursen så kommer det att finnas föreläsningar och de föreläsningarna är inspelade. Så de tar ni del av via Canvas. Sedan så har vi på Canvas även ett forum som är mycket, mycket bra och det ska vi använda flitigt också. Vi kommer att ha handledningar och den handledningen, den är förlagd i sal då enligt schema, men den handledningen kör vi på nätet, så vi kör handledningen i Zoom. Allt det här kommer att lösa sig, för jag kommer att göra den här kursintron som kanske borde ha varit i en fysisk sal, den spelar jag in här vad det lider och lägger ut, så allting sker på nätet helt enkelt. Så vi kommer bara att köra hela kursen på nät och jag kommer att sitta på nät genom hela kursen också. Så det blir inga konstigheter om det där faktiskt alls. Avrundningsvis så gör vi det här bra och det gör vi tillsammans. Så tillsammans så kommer vi att få det här att funka riktigt, riktigt bra. Det är jag helt säker på. Vi kommer att vara online i Zoom-rummet och vi kommer att vara aktiva på forumerna. När vi har handledning så tar vi våran laptop eller vad det nu är för dator som vi har hemma och jobbar på och utvecklar våra sajter. Och där slår vi på webbkameran. Det är så mycket trevligare att titta på personen som man pratar med. Så blir det inte den här telefonkänslan av det. Så, kort och gott vill jag bara säga det att WordPress-kursen som tutar igång om en vecka, den är faktiskt från grunden designad att ges på distans
Och det kommer att göra att kursen kommer att flytta på strålande. Jag har kört den här kursen på distans i många herrans år, så den här gången tror jag inte blir något undantag. Vi ses om en vecka. Ha det så gott tills dess. Hej!